Här sitter jag med Sofie Arkelsten, riksdagsledamot och del av arbetsgruppen En offensiv miljöpolitik. Nu har gruppen antagit. Vad är det som har hänt? Nu har konventet antagit hela vår stora rapport. Vi är jätteglada för det. Det här är liksom samlingen, så att nu har konventet antagit greatest hits. De bästa bitarna av arbetet som har skett i de här tre smågrupperna. Okej, har vi några konkreta exempel på vad som faktiskt har antagits? Ja, mina bitar som jag är lite extra stolt över, det är egentligen havsmiljöfrågorna, att vi har den här härliga internationella inställningen, fiskefrågorna. Vi har tagit ganska rejäla saker när det gäller klimat- och energifrågor också. Det blir ju så här, man har väldigt, väldigt mycket, men det kokar ner till några små sägningar som vi har enats om. Men det blir väldigt bra. Okej, och när det gäller, vi tar fiskefrågorna då, vad är det som har hänt där? Vad är det som har hänt där? Jo, men vi säger att vi ska ha ett långsiktigt hållbart fiske. Vi pratar rätt mycket om hur man ska komma överens om i alla vatten som ligger runt om Sverige om hur vi ska kunna fiska och så att vi har ett uthålligt fiske. Det tror jag är jättebra. Helt avgörande. Men är du nöjd? Är det enligt förväntningarna efter dagen? Ja, och det som var bäst var ju att alla ville diskutera. Det var ju en superbra diskussion. Det var inte så mycket debatt som diskussion. Och det är många som vill bidra. Jag tycker det är helt rätt. Och jag fick till och med en efterfrågan om inte sopfrågorna skulle komma. Men det kommer en helt egen soprapport. Okej, då tackar jag så mycket för det så länge. Tack.